Gymnasterna sist ut i första redskapet och de inleder ju med det här spännande och intressanta fristående programmet. Mm. Väldigt fin stående balans. Till en V-stöd. Ja, snyggt där också. Till handståendet, stilla då. Mm, några steg, men ingen fara. En aerial. Snyggt. Kommer en rundat 6 alto. Väldigt snyggt. Synkat. Höjer de tempot lite. Värmaskast. Väldigt snyggt. Gruppelementet. Vilket program. Aha, vilket program. Det är fullt ös. In, ända in till slutet. Så många delar. Ja, det känns som ballett och dans och sen så blir det nästan musikal och lite teater och, ja, och akrobatik. Så man sitter som klistrad framför skärmen här när Brommagymnasterna kör sitt fristående. Jättesnyggt. Tittar man på svårigheterna här så tycker jag det ser väldigt bra ut. De sätter de flesta lite skakigt på handståendet. Men i övrigt så ser det väldigt bra ut. Så hade jag varit en tjej i Brommagymnasternas lag nu hade jag varit nöjd med den här insatsen. Högklass. Verkligen. Det får vi säga. Och de andra lagen, har de koll på? Kikar de eller vill man inte veta? Ja, men man ser poängen egentligen. Och i vissa fall så kan det ju faktiskt vara så att man hör inifrån hallen. Om det är no- ja, nu gäller det att ge svar på tal här till Århus som gjorde det där programmet. Inte för att de vet om det, de har fokuserat på sitt, men Brommagymnasterna, ja. Vi vet. Tittarna vet. Tumbling här nu närmast. Elin Andersson ska inleda det här lika varvet. Kom igen nu! Rundat, flickis, dubbelsträckt. Tjusigt. Ja. Väldigt snyggt avslutning där av Agnes Arvidsson. Som kommer, tror jag, bjuda på en liten läckerbit här i nästa varv. Men lika varvet är gjort och inga fall. Vi andas ut där. Nu är det två varv kvar. Ja.
Självförtroendet ligger där det ska vara. Skön start, helt enligt plan. Andra varvet. Fokuserade tjejer här, de vet vad som gäller, vad de ska göra. Elin inleder här också. Rundad flickis, packsocka, superfin. Och sträckt socka. Och en till, kom igen! Stopp. Nicole kör framåt, hel handvolt, dubbelgrupperad halv. Och Agnes avslutar med dubbelsträckt med dubbelskruv. Fint. Uff. Hög svårighet här. Liten miss på en sträcksocka där. Tung landning. Men ja, det är den missen som de har. I övrigt så kör de väldigt snyggt och väldigt svårt. Det gäller att hålla nerverna på plats här. Fokusera på nästa. Jättefin avslutning där. Dubbelsträck med dubbelskruv. Sista varvet. Kom igen nu då. Startar med sträckt handvolt, en och en halv skruv. En till. Hel handvolt, en och en halv. Till. Hel handvolt, en och en halv skruv. Och avslutningen. Sista. Och så en och en halv skruv. Snyggt. Ja, det var bra ändå. Det där ska de vara nöjda med. Det är en väldigt, väldigt svår serie som de kör. De har ett fall. I övrigt så tycker jag att det är otroligt hög nivå. Väldigt snyggt. De gav svar på tal och de matchar övriga jagande lag och nationer. Ja, men det gör de. Och visar att... Siktet. Den här tävlingen på trampett. Avslutningsredskapet för Brommagymnasterna på en fjärde plats. Mm. Och absolut är bronset utom räckhåll. Absolut. Och vi får se hur långt det här räcker. Brommagymnasterna startar på fritrampett. Nu kör vi här. Sträckt full half till De Hjelm startar. Fint så här långt. Står och så sista avslutningen. Disa Dahl. Ja, vilket lika varv. Här ser vi en klassskillnad mot många utav de andra lagen. Det är betydligt högre slutvolter här. Det är kontroll i landningarna. Ett steg. Väldigt snyggt. Och Brommagymnasterna här, de vet att det är inget att spara på. Det gäller att gasa på här nu. De har siktet fortsatt inställt. De vill så gärna, om de bara kan, knipa den finaste valören här. Ska vi se. Tilde startar varv nummer två. Dubbelsträck med halv. Åh, fint. Jättetjusigt. Här kommer den till. Och så kommer det dubbelsträck med tvånadskur och hon står. Otroligt. Jättetjusig där, Agnes. Så viktigt för de har fjärde plats. Måste ställa sina saker helt enkelt. Ja. Ja. Ja, det var nog den bästa upphämtningen från vad som såg ut att vara ett fall. Men som inte blev det. Fantastiskt. Det är det man vill se. Det ska krigas i landningen. Stå till varje pris. Och dyrbar poäng där. Det kan ju bli så viktigt. Det är riktigt tajt, ska ni veta. Supertajt mellan lag 1, 2, 3 och 4. Disa igen där avslutar. Otroligt snyggt. Brommagymnasterna på sista varvet. I sista grenen. Nu gäller det. För medalj. Tilde startar här igen. Överslag. Sträck med halv. Tjusigt. Kom igen nu då.
med Julia. Och Lisa. Jättefint. En och en halv skur. Och står! Och där kommer Maria också. Och avslutningen, Nicole. Ja, det är otroligt. Och där var de klara. De har gjort precis det de ska göra. De kan inte göra mer. Tror du att de är nöjda? Ja, jag tror att de är nöjda faktiskt. Vi såg Agnes där. Hon tar i bordet. Får jätteont här, ser vi efterhand. Men hon står. På något magiskt sätt så står hon fortfarande. Helt fantastiskt.